I dagsläget så har vi kriser och konflikter i ett närstående land. Det här kan förstärka oro och rädsla. Var noga med att stanna upp och lyssna. Vad är det ungdomarna frågar efter? Utgå ifrån deras frågor när du svarar. Och lägg inte in dina tankar om vad du tror att de vill veta. Fråga gärna om skolan. Hur har ni pratat om det här i skolan? Och när barnet berättar, ställ följdfrågor på det. Så inga detaljer. Håll en närvaro och signalera hopp. Det är väldigt bra att ha så kallad självinsikt kring sina tankar och känslor. För då kan du undvika så kallad affektsmitta. Det innebär att du själv sänder över din oro på ungdomar. Så om du får en fråga som du faktiskt själv inte känner att du kan svara på, se dig omkring. Finns det någon annan som är lite coolare än du? Som har mer kunskap eller som du tror kan signalera hopp till den här ungdomen på ett mer tillfredsställande sätt? Hugg tag i den! Genom att vi svarar på de frågorna på samma sätt om och om igen, då kan det i sig upprätthålla oron som försöker avleda, begränsa, stöd framförallt ängsliga barn till att begränsa mediaflöde. Vad de ser, vad de hör och vad de tar till sig i exempelvis TikTok och Instagram. I det här fallet, respektera det. Säger ungdomen att den inte vill eller visar tydligt med sitt kroppsspråk, backa. Men knacka på vid ett senare tillfälle. Lyhördhet, närvaro och lyssnande. Nu vill jag gå in på vad du faktiskt kan säga. Och här handlar det om att utgå ifrån ungdomens vad du ser. Jag ser att du tittar in i väggen väldigt länge. Är det något speciellt du tänker på? Jag ser att du stängde dörren hårt så att det smällde till i huvudet på mig. Vad tänker du på? Eller jag såg tidigare att det rann ner en liten tår från din kind. Vad är det som händer? Där visar du med ditt kroppsspråk, din närvaro, att jag finns där för dig. Men du säger inte varför är du arg? Varför är du så irriterad? Är du ledsen? Har du ångest? Det är dina tankar. Så utgå från vad du ser och spegla ungdomen i detta och se vad du får fram. Något som vi tänker och pratar om för lite, det är att rama in tid förutom det här med tv och radio. Det är vad som händer exempelvis i en bil. Vi har Bluetooth på. Samtal kommer och någon ställer frågor. Vad är det som har hänt? Har du hört det nya? Och så är informationen där rätt in i Emmas öron. Som om några minuter ska hoppa av på väg till sin träning. Rama in dig själv, rama in ditt barn, rama in andra. Just nu är det väldigt mycket som händer vad gäller katastrofen i Ukraina. Men vi har väldigt många barn och ungdomar som kommer från andra sammanhang. Eller det är pågående svårigheter i andra delar av världen. Andra krig. Så var extra lyhörd. Var extra lyhörd på vad är det för signaler. Och var uppmärksam på om det sker förändringar eller rutiner eller saker i ungdomens värld som blir lite annorlunda. Men det här gäller alla barn. När rutiner förändras och när ni ser förändringar som skiljer sig i vardagen. Var där. Om du har mod att stå ut med ett lyhört lyssnande och en varm hand som signalerar din närvaro,
så räcker det väldigt, väldigt, väldigt långt. Om du ändå är väldigt orolig, uppmuntra ungdomarna att ta kontakt med sina föräldrar. Om inte det går, be om lov att få vara med i möten med föräldrarna. Eller faktiskt få lov att prata med föräldrarna. När det gäller att söka vård så är det ett ansvar för vårdnadshavare. Och det finns en mängd information som ni kan söka för att få stöd i de här frågorna.